herregud vilken stress imorgon. Jag ska vara där om exakt 2 minuter. Men John gick upp sent så jag fick ta Ivy. Och herregud, det här är så stressigt. Men nu åker vi. Hej hej. Hello. Så. Nu hoppade jag av den där Ubern, för det här var en Uber ni vet som var så jävla PK i allt han gjorde. Han skulle blinka långt innan han skulle svänga. Han åkte 10 kilometer i timmen. Man bara, nej men vet du vad, jag hoppar ut för det här tar för jävla lång tid. Men det här sagt säger jag, välkommen till en ny jävla vlogg. Sorry att vi börjar i all den här hasten. Men nu ska vi äntligen få se bebis igen. Och det är nu vi ska få reda på om jag kan föda vaginalt. För att moderkakan låg långt ner senast vi kollade. Och hon har även sagt att vi kanske kommer ha tid att kolla på lite 3D-bilder. Nej men alltså jag är så taggad. Nu går vi in. När man också delar hiss med andra när man är stressad. Man bara gå av bara så att jag får åka upp. Min mamma är här också. Hon är jättestressad. Hon är så här, hur kan du vara sen? Ja, för Ivy. Hej. Jag är lite sen. Jag hade en tid klockan 8. Gud, den har inte jag med mig. Nej, vet du vem du ska träffa? Nej, men samma som jag alltid har träffat tror jag. Vi ska göra ultraljud. Vart är det då? Jag sa vilken våning? Om du tar hissen hela vägen ner och sen går en trappa upp så sitter den där. Men jag har åkt direkt upp. Ja, men de har flyttat ner. Men alltså vilken våning är det? För nu åkte jag upp till 6:an. Okej, jag kommer. Självklart när man väl är sen, då har de flyttat ner. Man bara, jag har inte tid mer. Snälla, jag har inte tid. Jag ska göra ultraljud och se min son. Förstår ni inte att det här är viktigt? De bara, ja vi har också grejer att göra. Ta mig ner nu bara. Snälla, det här är så pinsamt, det här är så pinsamt. Och min mamma stressar på mig ännu mer. Öppna dörren. Öppna. Där. Ja. Rumpa neråt. Och ni har flyttat upp nu. Ja, fast det är ingen fara. Han har ju gott om tid på sig att ändra läge. Här ser ni att han har lite hår på huvudet. Jaha. Han ligger ner med ansiktet liksom, eller? De här vita flingorna Vad fan var det här? Vita flingorna ni ser, det är ju fosterfett som har lossnat från honom. Och ultraljudet fångar upp. Ser ut som en lasagnebit snarare. Ja, precis. Nej, det där var ingenting att ha. Råpade till. Ja, du får nog faktiskt åka runt lite. Nu då? Upp och stå. A few moments later. Ja, det där var inte vackert. Där bak kommer han. Ja, jag vet, jag ser. Men det där vet jag inte om det var att hänga upp på väggen. Jo, kom igen nu. Här har vi nästippen, pussmunnen. Jaha, var det så? Gud, jag såg något helt annat. Ja, men nu ser jag ju. Men nu ser jag ju Han där. ligger ju här bakom allting. Liksom Här bakom är ju ögonen. Ja, okej. Det är ju en rörig bild om man säger. Den är lite artsy. När du förklarar det så. Okej, alltså kolla nu. Jag fick faktiskt så fina bilder till slut. Alltså efter att den där lasagnebiten var där så kom det fram så gulliga bilder, eller hur mamma? Jag kan lägga in dem här. Nu sitter jag sminkad, jag känner mig lite stylad. Och då känns ju nya smycken väldigt bra. Och vet ni vad? Ni frågar mig dagligen om en kod till Edblad. Och nu är den här. Och det här är koden ni får nu. Sista gången för i år. Så är det nu så att ni vill köpa julklappar, så är det nu ni tar vara på den här koden. För det kommer ingen mer kod 2024. Exakt. Nästa gång koden kommer så är den här bebisen ute. Och det är ett nytt år. Så det är stora grejer vi pratar om. Och vet ni vad? Min kod KLARA20 ger er just nu 20% rabatt både online och i butik. Och koden gäller nu från och med idag
och en vecka fram. Alltså det här är så bra. Jag skulle nästan säga att det här är typ mitt favoritdropp från Edblad. Alltså det är så fina grejer. Och jag har även grejer till Ivy och till John. Det finns julklappar till alla. Till er själva, till mamma, till pappa, till pojkvännen, till flickvännen, till barnen. Nej men alltså Edblad har allt. Och använd då koden KLARA20 för att få 20% rabatt. Och kom ihåg, koden gäller som sagt både online men även i Edblads egna fysiska butiker. Så inte om ni går in på typ Åhléns och där säljer de Edblad, utan det måste vara Edblads egna fysiska butiker. Kom nu lite närmare så kikar vi på lite nyheter men också gamla favoriter. Alltså det här är nog mina favoritarmband ever från Edblad. Alltså jag tycker de här är så jävla snygga. Alltså trots att det är stenar på och det är liksom väldigt mycket bling bling, så tycker jag att de här funkar både till vardags och till fest. Och man behöver självklart inte ha två, men jag älskar att bära de här tillsammans. Alltså jag tycker att de är så snygga. De är inte jobbiga liksom att ta på och av, utan de är liksom vinkelbara eller vad man säger. Så de är absolut inte osköna att ha på sig, utan de är verkligen, alltså de bara är där och är bara jävligt snygga. Och till det här så har jag självklart liksom matchat med ringar. Nej men alltså jag dör för den här kollektionen. Alltså kolla på de här ringarna. Det här är ju alltså ringar som är exakt som armbanden fast ringar. Och sen även den här ringen som jag visat tidigare som är lite upphöjd. Kan ni se det? Att den är lite upphöjd uppåt med stenar. Den är också skitfin. Och sen också gällande de här. Älskar den här ringen. Jag tycker att den är så fin. Absolut favoriter kan jag säga. Och det finns självklart även matchande örhängen till de här som jag alldeles strax ska visa. Men innan det så vill jag faktiskt visa mina absoluta favoritörhängen som jag visar varje gång. Och vet ni att de har nämnt för mig att de kanske måste sluta tillverka de här? Alltså jag sa till dem, jag bara, ni gör bara inte det. För att jag använder de här varje dag. De finns i både en nättare modell men också i en liten tjockare modell som jag har på mig idag. Den är lite mer chunky. Så det är lite vad ni gillar. Det här är mina absolut favoriter året om och vid alla tillfällen. Både vad gäller fest, både vad gäller vardag. De funkar jämt. Och jag har ju liksom 2 olika storlekar för jag tycker att det här är väldigt snyggt. Och som sagt, gillar ni lite mer liksom tunna, enkla, så finns de också i en tunnare variant. Sist men inte minst. Men jag ska också visa de andra örhängena, men jag vill också bara visa mina halsband. Den här gången valde jag en kedja som jag har visat tidigare. Den är lite tvinnad och den passar ju väldigt bra tillsammans med örhängena. Och sen en smal kedja med en liten berlock som en måne. Alltså jag älskar Edblad för jag tycker att deras smycken är tidlösa, klassiska, lyxiga och de håller måttet. Jag kan säga att det är många av er som frågar mig så här: duschar du med dina smycken? Deras guldplätering är så pass bra att för mig håller de ju. Alltså jag duschar alltid med mina smycken. Jag tycker att de håller måttet och de håller verkligen kvaliteten. Jag älskar Edblad. Det finns en anledning varför jag har jobbat med dem i flera år och det är en av anledningarna. De här armbanden älskar jag. Jag skulle säga köp 2 stycken. För om det är så att ni är som mig och till exempel älskar ribbade klänningar eller så här basic toppar, så är det så snyggt och det är så jävla trendigt nu också att ha de här över tröjan. Nu är det liksom vid arm på den här, utan jag tänker liksom en svart, snygg, jävligt tight klänning och sen sätter ni armband över och då är de här jättenice. Och sen ett julklappstips också är ju att de har de här fina liksom boxarna. Och de har både travel size, de har med den här som man kan ha hemma. Här kan ni sätta en klocka eller armband. Jag tycker att de här är också en skitbra tips till julklapp. Jag vill också prata om deras tennisarmband. Tycker att de här är så fina. Och tennisarmband är ju någonting som jag dör för det är så här klassiska smycken som aldrig liksom dör ut i tiden, utan de funkar jämt. Förlåt, men den här kollektionen är otrolig. Och jag älskar att de har matchande örhängen tillsammans med armbanden tillsammans med ringarna. Alltså det här är bara wow. Vet ni vad, unna er någonting nu och glöm inte koden KLARA20 som är alltså giltig i en vecka. Både online och i Edblads fysiska butiker. Alltså ser ni? Alltså det känns ändå som att han kommer vara lik Ivy. Men kanske med lite större läppar. Lite annan form på näsan. Krulligt hår. Ja, och krulligt hår ser ut att han hade också, så jävla gosigt. Men jag kan säga så här, de här bilderna, man vet ju inte. Man vet ju inte, man har ingen aning. Jag kan inte säga att Ivy ser ut som sina bilder. Men det är ändå bara lite roligt att få se varandra liksom. För nu börjar man ju bli så här pirrig. Men en grej som gjorde mig nervös, som jag tyckte var skitjobbigt, var att han nu har vänt på sig i vecka 32 liksom. Så nu ligger han med huvudet upp istället. Så nu har jag fått hem övningar som jag ska göra för att han ska vända tillbaka. Men kan inte ni säga, har ni varit med om det här i den här veckan? För
För jag kände det, jag bara, det är så skönt att han redan ligger liksom ner. Så att nu blir jag så nervös när han liksom har vänt upp. Det stressar mig jättemycket. Jag bara, nej. Men summa summarum. Vad säger man? Summa summarum. Så kan jag, verkar det som nu då, om han bara vänder på sig, föda vaginalt. För moderkakan hade flyttat upp sig. Så det var skönt att höra. Men nu får vi bara hoppas att han vänder på sig också och samarbetar. Vi får se, men jag får göra de här övningarna sen. Men först nu ska mamma äta frukost på Nybrogatan 38 om det finns bord. Jag har inte bokat någonting. Och efter det ska jag ha en workshop på kontoret med Alice och våra poddklippare. Så ja, nu startar vi igång den här dagen. Och det här var den mysigaste starten att starta igång den på. Fan vad gosigt, nu längtar jag. Hej, har ni ett bord för 2? Okej. Typ 2 minuter. Okej, toppen. Vart gick mamma nu då? Hello. Mamma? Där. De har bord. Toppen. Då går vi in och äter en god jävla frukost. Jag kan säga så här. Nybrogatan 38, de har den godaste frukosten. Alltså det är så gott. Så nu är jag taggad på att äta riktigt jävla god frukost. Jag tar gärna gröten, men jag kan ta med äpple. Med äpple, Havremjöl. Och sen det här knäckebrödet med ägg. Men gärna går det på hårdkokt ägg. Okej, istället. Hårdkokt, så att ägget är hårdkokt. Nej, vi har bara 6 minuter och middag. Okej, det är fine. Men ingen kaviar? Ingen kaviar. Nej. Det blir toppen. Fy fan vad god frukost. Men nu är den klar och nu har vi gått på ultraljud. Så nu är min Uber här igen och nu åker vi mot workshop med podden. Let's go. Hej. Och alla väntar på nycklarna, eller? Jag springer upp och hämtar dem. Du ska få se en grej. Kolla. Nej, vad sjukt! Hur sjukt? Oh my god! Inte hoven! Men alltså hur gosig? Han ser ju redan att det ser ut som jag. Alltså det är en kopia av Johns bebis. Det är Johns bebis. Oh my god! Gosig. Åh herregud! Jag vet, alltså det är Johns bebis. Det är ju inte min bebis, det är Johns. Vad där? Vad menas? Ja, men Vad fan är det för något? Exakt. Sjukt att man kan ta sådana här bilder. Sjukt va? Alltså vilken nos! Det var fel. Hej! Nej, men gud. Oh my god. Jag vet. Jävla nära nu. Nej, alltså det är så nära. I know. Men gud, du är redan här. Hur kom du in? Jaha, ja. Men gud, hjälp. Det är så många här. Ja, hela familjen. Ingen från mitt team. Det är bara Alice team. Hej Selma. Ja, sätter vi igång. Och vi har mycket att gå igenom. Så här är jag och Klara. Och Igen gravid, så det stämmer verkligen. vi har inte behövt ta om det här. Det var en annan hårfärg. Så nu var det mötet också klart och jag har gått ut från ännu en Uber. Alltså jag undrar hur mycket pengar jag lägger på Uber varje jävla vecka. Men nu tänkte jag faktiskt innan jag ska hämta Ivy på förskolan. Klockan är ju faktiskt bara 11:23. Och mamma kommer snart hit igen och vi ska gå in här på Redecco. Så att jag tänkte, köpa en bukett till kontoret för att kanske slippa köpa blommor varje vecka. Sen vill jag ha en ny bukett hemma också som är lite höstig och vinterig. Så jag tänker att vi går in, eller vänta, nej det gör vi inte. Vi väntar in mamma. Så vi kan sätta oss här på bänken så länge. Det gör vi. Ja, den här var ju helt fantastisk, den här buketten. Ja. Men den är ganska somrig, eller? Nej, men det är ju ändå lite nykvissar och lite blandat med... Men ändå lite valmo. Ändå lite varmt. Man kan
Men ja, men Valmo var ju finare egentligen. Men är Valmo en sommarblom? Alltså en sommarblom? Ja, det är det ju. Åh nej. Åh nej, jag vill ha en sån bukett. Den var så fin. Hej mamma. Här kommer du med hjälmen på. Ja, jag har ju precis gått av cykeln. Grejen är ju, alla blommorna finns ju. Men en riktig blomsterbutik kanske inte skulle satt ihop den idag. Nej, okej. Nej, okej. Så vi kan ju välja. Jag förstår precis. För det är ju höstigt jag vill ha, va? Ja. Nu har vi alltså 2 jättefina buketter här. Wow. Så den ena är den här och den andra är här. Wow, wow. Vad fin den ser ut nu. Men ni kommer snart se när vi sätter upp den hemma. Alltså nu har jag köpt så fina buketter. En ny till sovrummet tänkte jag. Och en till vardagsrummet. Och sen en till kontoret. Alltså det här blev så nice. Nu har vi liksom stoppat ihop alla 3 i en. Men det här blev så nice. Nu ska jag bara gå förbi Thelins konditori här borta och plocka med mig lite fika hem. Och sen går vi hemåt. Och sen är det snart dags att hämta Ivy helt enkelt. Herregud vilken trevlig dag. Så nu är vi hemma. Jag köpte även med lite lunch från Thelins. Alltså Thelins, de har så jävla goda grejer. Jag ska visa det jag köpte. Men de hade även bakat potatis. Och då kunde inte jag hålla mig. För jag kände så här, fy fan vad gott, det är barndom för mig. Bakat potatis med typ skinksås. Eller baconsås. Eller skagenröra. Nej men alltså, goes. Jag ska äta det alldeles strax. Men jag vill faktiskt prata lite med er. För det är en grej som gör mig ganska ledsen. Och det är att det har kommit in någon typ av community här. Som typ stör sig väldigt mycket på mig. Och jag typ känner så här. Jag har ändå hållit på med YouTube i väldigt, väldigt många år. Och alltid fått så mycket kärlek av er. Varit väldigt blessed med att inte få liksom något hat. Eller liksom bli påhoppad för saker. Men just nu känns det som att det är så många här inne. Som typ stör sig på vem jag är. Vad jag gör. Så, hej mamma. Mamma jag kommer alldeles strax. Och det är lite trist. Det tycker jag är lite trist när man väl gör det här så mycket. Och där jag väljer att öppna upp mig av mitt liv. Jag väljer att vara filterlös. Jag väljer att liksom vara transparent med er hur mina dagar ser ut eller liksom så. Och till exempel det här när jag tog upp det här med att jag vill att John ska fria. Då blir alla direkt bara så här, man tjatar inte, man gör inte det, man gör inte det. Då känner jag bara så här, varför kollar ni än som ni stör er? Varför gör ni det? Jag tycker det är så kul att vi är så många här inne. Och jag ser varenda en av er som ger mig så mycket kärlek, som backar mig, som säger så mycket saker. Men sen tycker jag det är så trist med de här människorna som obviously stör sig jättemycket på mig. Då känner jag bara så här, liksom, varför kollar ni? Jag förstår inte det. Och det kan typ få mig att bli så här, jag pallar typ inte hålla på med YouTube längre om det ska vara så här. Alltså för att jag kommer alltid vilja hålla på med YouTube och visa vem jag är, säga allt jag tänker. Och inte ha något jävla filter och behöva hålla för mun och bara, det kan jag inte ta upp här för då kommer jag bli hatad. Jag kan inte tänka så. Och ska det behöva bli så vill jag typ inte göra det här längre. Och det gör mig jätteledsen. För YouTube och ni är en så stor del av mitt liv. Att för mig är ju ni mina vänner. Så jag vill ju fortsätta se det så liksom. Så kan vi inte försöka hålla en godare ton här inne. Och sen samtidigt också bara så här, ta varandra för vad vi är. Jag är inte perfekt. Och ni är inte perfekta. Ingen är perfekt. Och jag kan absolut ha kritik. Det är inte det jag säger. Men just det här att spinna vidare på att störa sig på mig. Det tycker jag är trist. Det tycker jag är jättetråkigt. Och det är nog det jag känner bara är så här. Då är det nog bättre att ni undviker att kolla på mig. Om ni stör er. Sen kan man alltid störa sig på någonting fast man vill fortsätta kolla. Och det menar inte jag. Men liksom att ni ändå aktivt tar i tiden att liksom bara skriva en negativ kommentar. Det tycker jag är lite trist. Ja, jag ville bara ta upp det. För jag har typ tänkt på det. Och jag har varit så blessed förut att ha alla så positiva själar här inne. Att alla är positiva. Alla är glada. Alla har tyckt om min transparens med vem jag är. Och hur jag pratar och allting. Och sen plötsligt ska någon komma med pekpinnar liksom. Hur jag är med Ivy, hur jag pratar med Ivy eller hur jag pratar med John och allting sånt. Att bara så här, jag har alltid varit liksom rakt på sak. Jag har alltid varit jävligt ärlig. Jag har alltid varit transparent. Jag har alltid varit filterlös. Och det vill jag fortsätta med. Och för att jag ska vilja hålla på med YouTube så vill jag kunna vara filterlös. Förstår ni vad jag menar? Jag vet inte, jag kanske är jätteluddig i det jag säger. Men det här är i alla fall av kärlek jag säger det här på en plats.
Och jag tror också jag bara vill höja att så här, man vet aldrig vad någon går igenom. Så här, var snäll mot människor. För jag tänker alltid så att så här, istället för att hoppa på en annan människa, man kan tycka och tänka väldigt mycket, man är människa. Men att aktivt ta sig tiden för att skriva negativa kommentarer, det är för mig liksom att så här, fan, tänk efter en extra gång. För du vet aldrig vad personen bredvid på bussen går igenom, eller vad jag går igenom, eller vad någon annan går igenom. Och en sån kommentar kan landa så fel och så kan landa så hårt hos någon. Om man är extra känslig, eller om man har ångest, eller om man går igenom något jobbigt, eller vad det än är. Och med det sagt så vill jag fortfarande säga att jag är fortfarande väldigt bläst med att ha väldigt mycket kärleksfulla människor här inne. Alltså majoriteten är ju kärleksfull och underbar liksom. Och jag älskar er alla och jag ser er alla. Men innan har det varit 0 negativitet här inne, men det har kommit lite då och då. Och det är med det jag pratar om. Ja. Nu ska inte jag vara långrandig. Nu ska jag äta lunch med mamma. Som sagt, jag köpte med massa fika och lunch. Nu ska vi äta innan det är dags alltså att hämta Ivy. Alltså kolla på det här. Det här må vara tantigt. Alltså, eller vad tycker du, mamma? Gud, så för gott. Ja, eller hur? Alltså det är så lemon curd med maräng. Gud, varför köpte du bara 2? Är inte dig och inte mig? Jag skulle bara se dig, för det gör jag. Nej, alltså hur gott? Nej men alltså otroliga. Sen köpte jag den här tigerkakan. Äppelkaka från att John bakade igår. Och sen köpte jag en hallongrotta och en kokostopp. Och sen köpte jag en biskvi som är där i. Sen har vi massa biskvier här uppe. För biskvi är någonting vi äter varje dag i det här hemmet. Jag älskar biskvi. Men nu ska vi njuta av den här lemon curd och marängbakelsen. Så nu har mamma gått hem. Och jag vill bara visa er vad fint det blev med buketten. Så här är ju då den ena. Och sen har jag satt den andra i sovrummet. Och sen ska den andra ner till kontoret. Men här ser ni vad fint det blev. Alltså älskar hur båda de här blev. Men nu ska jag har precis tvättat Ivys sängkläder. Vi ska snart gå och hämta henne. Klockan är faktiskt 3:10. Jag hämtar henne typ 1:30. Så nu ska jag bara bädda om i Ivys säng. För jag har tvättat sängkläderna som jag precis sa. Så jag ska bara bädda om och sen ska jag göra ett sån här vändningsförsök. Inte ett vändningsförsök, men ni vet, jag ska ligga upp och ner. Jag har fått några övningar jag ska göra. Så det ska jag göra och sen går vi och hämtar Ivy på förskolan. Okej. Ja, nej, men vi testar väl då. Det står ju dock att man inte ska göra det när man har halsbränna, men aj, hur länge ska jag ligga så här? Hjälp! Gör jag rätten? Eller ska jag ligga så? Jag vet inte. Nej, det här var obehagligt. Nej. Aj. Jag tror jag gör den här övningen när John har kommit hem. Känns nästan svimfärdig. Jag är helt varm. Nu hämtar vi Ivy istället. Det här gick inget bra. Alltså idag är en sån här dag där allt bara känns jävligt vackert typ. Alltså när livet känns jävligt vackert. Och jag tycker ofta att så här, även fast jag är väldigt glad ofta, jag väljer att se livet på ett positivt sätt. Jag är väldigt positiv som människa. Och jag har väldigt kul, för jag skrattar typ konstant om mitt liv. Så kan jag alltid ha en gnutta ångest av någonting, eller någonting som är jobbigt, eller men det mörkret som jag delar med i mitt liv, som jag inte har delat med mig av, men som är jobbigt på sitt sätt. Och det är ofta någon typ av ångest eller något jobbigt som man alltid känner gnager lite, om ni förstår vad jag menar. Sen kan det vara jobb och allting också som kan vara stressigt och jobbigt. Men idag är en sån här dag där jag bara känner så här, jag har så god energi, om man nu får snacka energier. Och jag är bara så glad och allting känns bara så bra. Det känns som att jag har mitt liv under kontroll typ. Och allt känns bara jävligt vackert liksom. Min son i magen mår bra. Ivy mår bra på förskolan. John och jag har det bra. Jag mår bra, jobbet går bra. Jag är frisk, folk runt omkring mig är friska. Och jag känner mig bara så blessed liksom. Om man får vara lite djup.
Och det kan också göra mig livrädd. Återigen, tillbaka till min sårbarhet. Att man känner sig så sårbar liksom. Som person. När man har barn och när man känner att man har så mycket och... Livet är skört bara. Ja, det jag egentligen ville säga med det här korta lilla samtalet var bara att idag är en sån här dag där allt bara känns jävligt enkelt och vackert. Och nu ska jag hämta min lilla dotter på förskolan. Och jag vill bara så här nypa mig själv ibland och tänka att så här, bara 5 år tillbaka. Jag hade inte kunnat drömma om att ha det här livet. En kille jag älskar, en kille som är världens snällaste. 2 friska barn, 2 snart, utanför magen. Och bara så här, lever mitt bästa liv. Ibland behöver man få en sån här reality check och bara checka sig själv. Och vara jävligt tacksam för det. Och det här var en sån stund. Det blev jävligt utdraget på det jag pratade om. Men det här var en sån stund där jag bara kände så här, fan, tack livet. Fan vad vacker du är. Gud, folk tror väl att jag går runt här och är helt full eller någonting när jag går runt och babblar om det här. Tack livet. Herregud, nu ska jag sluta babbla. Nu ska jag gå in och hämta Ivy på förskolan. Hejsan. Hejsan. Har du gått med banan? Ja. Ska vi gå hem? Ja. Då går vi hem tycker jag. Alltså så jävla gosigt. Så, då går vi hemåt. Röskorna. Oj vad sandigt var det. Mamma. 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 Ska du tvätta händerna? Kom se. Ja, så tar vi fram pallen. Ska Ivy stå på den? Ska du ställa dig där? Oj, vilken hosta. Bra. Så, nu har Ivy tvättat händerna. Då ska Ivy få en handduk och torka händerna på. Här är den. Ska Ivy torka. Så. Och så tycker jag att vi tvättar under näsan också lite, eller hur? För där är Ivy lite, det har runnit lite snor här och varit lite snusk från sandlådan tror jag. Så älskling. Nu är du klar. Ska du klappa katten? Vilken mjuk och fin katt Ivy. Och vad säger lammet? Bä, det stämmer älskling. Akta dig, lilla snigel, akta dig, annars tar jag dig. Skulle ut och åka, ingen hade hon som körde. Prästens lilla kråka skulle ut och åka, ingen hade hon som körde. En slank och dit, och en slank och dit, och en slank och ner i diket. En slank och dit, och en slank och dit, och en slank och ner i diket. Och en slank och ner i diket. Oj. Så nu är faktiskt klockan snart 6:30 och Ivy och jag har lekt och läst böcker och sjungit och allting. Och nu har Ivy även badat. Och Ivy har ätit middag. Det vi har hunnit med väldigt mycket i alla fall. Och nu är John hemma så vi ska faktiskt snart natta Ivy. Vi nattar henne vid 7. Och sen är det dags för mig och John att äta. Så med det sagt säger jag faktiskt tack och hej. Och vi ses några dagar. Glöm inte min kod hos Edblad. Och ja, ta vara på den. För det kommer inte komma någon ny kod nu innan jul. Så vill du köpa julklappar så är det den koden som gäller. Nu måste jag avsluta. Så vi ses snart. Hej då! Och kom ihåg, var snälla mot varandra.